Ibland har man nytta av att kunna förstora eller förminska saker. Till exempel på en ritning eller en karta. Den här kartan till exempel är den ni använder på orienteringen i skolan. Och då är allting förminskat 7500 gånger. Det betyder att i verkligheten är alltså varje grej här 7500 gånger större. Så om man tittar till exempel på den här lilla dammen här, så är den egentligen 7500 gånger större än vad den är på kartan. Och då skriver man skala 1 till 7500, och det skrivs på det här sättet. Och det betyder alltså att till exempel 1 centimeter på kartan, det är 7500 centimeter i verkligheten. Nu är det ofta lite opraktiskt att prata om så här stora tal när man pratar om centimeter, för det säger inte så mycket. Man har inte så mycket koll på vad 7500 centimeter är. Så det kan vara bra att skriva om det till meter istället. Och då kan vi istället skriva att 1 centimeter på kartan är, ja, hur många meter då? Det är 100 centimeter på 1 meter. Det betyder att om vi vill göra om det här till meter, så till enheten meter, 7500 centimeter, så behöver vi dela med 100. Och har vi koll på lite smart huvudräkning, som jag tror att de flesta av er har sedan tidigare, så vet vi att delar vi med 100 så försvinner de två nollorna. Då har vi 75. Så 1 centimeter på den här kartan motsvarar alltså 75 meter i verkligheten. Och vad har vi för nytta av det då? Jo, om vi då vill titta på den här lilla dammen till exempel. Det här är ju nedre delen av Koladammarna. Så kan vi se, hur lång är den på kartan? Ja, ungefär 2 centimeter. Och då vet vi att 1 centimeter på kartan var ju 75 meter. Hur lång är den här dammen på riktigt då? Jo, den var ju 2 centimeter på kartan. Då måste den ju vara dubbelt så lång som 75, va? Alltså 2 gånger 75 meter, och det är ju 150 meter. Så då vet vi att 2 cm på kartan är ungefär 150 meter. Då vet vi att den här dammen är ungefär 150 meter lång.